Hej, Bengt Gran heter jag. Jag har skött om den här delen av trädgården Japandalen i 34 år är det nu. Jag hamnade här i Japandalen från första början och har varit den trogen sedan dess. Det är väldigt stora höjdskillnader i den här trädgården med, och det innebär ju att när det kommer skyfall så blir det väldiga skador på gångvägar, stigar, erosion. Så då har jag byggt en hel del stenvägar och trappor. Det tar visserligen lång tid och ganska besvärligt, men när det väl är på plats så håller det ju inför regnen. Och sen kan vi titta på de här bågarna som är här, de hade man kanske helst sluppit, men det är ju för att förhindra trampande då på känsliga områden. I den här nedre delen av Koreadalen är det väldigt sumpigt. Det finns ingen naturlig avrinning, så det blir som ett träsk här ibland. Och då går det inte så bra att odla träd. Det har visat sig att de har dött ett efter ett. Så här har man försökt anpassa sig. Mycket iris och osmunda, safsa, lite andra saker som kan växa i den här blöta marken. Hellre än att liksom kämpa förgäves och försöka sig på sånt som inte fungerar. Och här är ett exempel då på hur man kan anlägga mosspartier. Här handlar det om att lägga ut färdiga mossbitar så att säga, som man har tagit någon annanstans ifrån då. Så tanken är att den på sikt ska täcka hela den här ytan. Ett annat sätt är ju att man helt enkelt tar bort allting annat och bara väntar, för förr eller senare kommer det mossa. Om man då också rensar allting annat under tiden. Och ett tredje sätt kan vara att man skapar en bädd av torvblock eller skivor av torvblock. Och samma sak där, väntar på att mossan kommer. Det gör den. Det är sporer med överallt. Så att, men det är tålamodskrävande, så att det här går ju, här får man ett färdigt resultat med en gång så att säga. Och här är då ett parti bäckfåra efter dammens utlopp där. Vi har gjort om helt och hållet, försökt skapa något roligare. Det var ett trist dike här bara förut. Men det är likadant här då, mossa utlagt på vänster sida. Och mossan på höger sida är något som har kommit naturligt. Men med skötsel under tiden då naturligtvis. Ja, allting är inte perfekt hos oss heller. Det här är en tall från Taiwan som har fått smisk i vinter, och det har ju varit en kall vinter. Och då är det bra att vänta lite grann innan man tar bort sådana här saker i tron att de är döda. För att tittar man på knopparna här så ser de ganska friska ut. Så den kommer antagligen att komma tillbaka. Pinnarna här är ju tyvärr nödvändiga ibland för att hindra rådjur från att feja stammarna. Det är någonting som tar död på många träd hos oss. Ja, här sitter jag i ett parti av Koreadalen med blommande koreanska azaleor här bakom. Jag håller ju på mycket med mossa och anlägga mossa här och var, men i det här fallet så handlar det om att ta bort mossa från bergen. Och det är ju för att försöka åstadkomma någon kontrastverkan i förhållande till det planterade. Nu är det ju april här, men fram igenom så kommer det bli en mer kompakt grön massa. Då är det ganska trevligt med den här kala bergen. Det är en hel del av de där sakerna som vi planterar, de självsår sig också. I det här fallet är det en rhododendron mucronulatum som gillar att växa i ingenting. Och med
Ofta tar vi bort sådant där för att det ska ju liksom vara rent så att säga, men ibland man är tvungen att ha kvar det. Man tycker för mycket om det som sker. Tiden går, nu är det maj månad, 19 maj. Fortfarande är azaleorna i full gång. Olika arter avlöser varandra i blom. Här har vi den här vita azaleen, här är en rhododendron quinquefolium, femblads azalea. Den heter så för att den har fem blad ihop. Kärs och kisskål känner ju folk till som har trädgårdar. Det brukar man inte vilja ha. Här var, när jag började här 1987, så var stora delar var täckta av kärs. Och det är ju liksom ingenting man klarar av att rensa bort ensam om man dessutom ska göra andra saker. Så då täcka bort det med markduk. Men väljer man, tar man en viss del, täcker den med duk och sen kan man ju dölja duken med torv exempelvis för att det inte ska se för tråkigt ut. Så, och sen får den duken ligga där i två hela år och sen när man tar bort den då är kärsen död. Jag gjorde en karta över hur mycket kärs det var i Apandalen att börja. Så här såg det ut 1987. Det röda i kärsen kan man tala om. Så här såg det ut 1996. Och så här såg det ut förra året då. Så det är en liten prick kvar där som inte är borttaget. Grafin är ju väldigt tacksam här i botaniska överhuvudtaget. Och här tyckte jag det var kul att försöka invadera bergssidorna och de här bergsplatåerna. Så jag har varit och klängt här en hel del och planterat vissa saker upp. Och det har visat sig att de trivs väldigt bra där grejerna. De ligger utanför räckvidden för bevattningen, men exempelvis sommaren 2018, när det var vansinnigt torrt, så fick de inget vatten alls. Och klarade sig utmärkt faktiskt. Det står några lönn och tall där uppe igenom som växer bättre faktiskt än vad de gör nere i trädgården.